jag är en transa i lyxförpackningen, transa i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad till sockerbit, en liten åring i guldinfattning. Det är bögarnas ideal. Här kan de välja om de vill ha mig i klänning eller kjol eller stapplandes i högklackad skor. Ofta kommer kåtbögen om man är klädd i lyxsvit till en transvestit. Diamant, då briljant. Man läckar på potent i guldflamé. Jag är en transa i lyxförpackning och jag fann snart att det var snart att bli en trans. Och jag har gjort mitt val, en transa i snyggt fodral, en transa. Jag är en transa. Hon är fina i praktupplaga av vackert stad. Aha. Ofta kommer kåtbögen om man är klädd i lyxsvit till en transvestit med diamant, med grå briljant. Man lätt kan få på knä i guldflamé. Jag är en transa i lyxförpackning, en transa i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit maskerad i sockerbit. Hårding i guldinfattning, det är bögarnas ideal. Här kan de välja om de vill ha mig i klänning eller kjol eller stapplandes i högklackad sko. Jag är en transa i lyxförpackning, en tuff man som kan reklam, som backat upp sig själv på en piedestal. En transa, ja en transa, ja en transa i snygg fodral.